Jag heter Gustav Kasselstrand och jag är partiledare för Alternativ för Sverige. Det här är mitt tal till nationen. Det riktar sig inte till lobbyister, journalister eller politiker, utan till det svenska folket. Jag håller det här talet för att tala om min vision för Sverige och min plan för att nå dit. Genom årtionden har jag fått höra av det politiska och mediala etablissemanget att svenskarna nog inte existerar. Och om vi ändå existerar är vi barbarer som inte har någon historia eller kultur att vara stolta över. Att Sverige är tråkigt och att ju starkare svenskheten är, desto större är behovet av så kallad kulturberikning. Det är en attityd som i varje civiliserat land skulle uppfattas som helt orimlig. Med den retoriken har vi fått höra uttalanden om att etniskt svenska områden är problemområden. Att svenskarna måste integrera sig i det nya Sverige eftersom det gamla Sverige inte kommer tillbaka. En retorik som varit så vanlig att den omsatts i en realpolitik där svenskar behandlas som andra klassens medborgare i sitt eget land. Och där politikerna, genom att göra Sverige till en magnet för tredje världens folk, byter ut det svenska folket mot främmande folk. Det har varit den rådande ordningen så länge jag kan minnas. Men jag har hela tiden vetat att det är något sjukt med både retoriken och politiken. Det är inte naturligt. Det ska inte behöva vara så här. Sverige är en kulturnation. Och svenskarna har historiskt sett varit beundrade av andra folk. Vi är både ett kulturfolk och ett ingenjörsfolk. Hos svenskarna finns redan all den mångfald som vi behöver. Och om vi behöver ännu mer mångfald så hämtar vi gärna influenser från andra kulturfolk i Europa. I Sverige finns det svenska, det nordiska och det europeiska sammanvävt i en kultur som genom århundraden växt fram organiskt. Vi kan gräva där vi står. Vi behöver inte berikas. Vi är redan ett rikt folk på alla sätt. I min vision för Sverige år 2028 är det här självklarheter. Svensk kultur är en tillgång. Det svenska folket är uppfinningsrikt och starkt. Genom historien har vi gång efter annan överkommit svåra odds och vad som för andra folk skulle vara hopplösa situationer. Jag vet att vi kan göra det igen. Vi står idag inför en situation som för vissa kan tyckas övermäktig och hopplös. Det finns de som uppgivet söker den enkla vägen. De som säger att allt är kört. Men ingenting kunde vara mer fel. Sverige är ännu inte förlorat så länge som vi lever. I visionen höjer vi blicken. Vi ser möjligheter istället för hinder. Vi hittar lösningar på problem. Och med en klar vision kommer vi enklare att kunna orientera oss framåt från idag. I mitt Sverige år 2028 har svenskarna återfått sitt självförtroende som folk. Vi låter oss inte trampas på, varken som kollektiv eller som enskilda människor. Vi lever med inställningen att vi ärver landet av våra förfäder och vi lånar det av våra framtida barn. Vi känner tilltro till vår egen förmåga. I mitt Sverige betyder demokrati folkstyre, inte bara på pappret utan även i praktiken. Medborgarna känner tillit till den demokratiska processen. Avståndet mellan folk och offentliga företrädare är litet och parlamentarikerna är på riktigt ansvariga inför folket. Politikerna är kompetenta och har erfarenhet från utanför politikens inre liv. De löser problem och de lyssnar på folket. Även utanför riksdagen fungerar demokratins själva fundament, yttrandefriheten. Den är stark och levande. Den fria debatten står över människors känslor. Människor kan utan problem säga sin åsikt och är heller inte rädda för repressalier. Årtionden av självcensur och medieinkvisition är över. Medierna står inte på politikernas sida och jagar medborgare. De står på medborgarnas sida och jagar politikerna. I skolan råder ordning och reda. Läraren är återigen auktoriteten i klassrummet
Och eleverna är där för att lära sig, inte bestämma. De gamla flumläroplanerna är ersatta med tydliga kunskapskrav. Den svenska skolan befinner sig i toppen av internationella jämförelser. Vår skola är en nationell samlingsplats över klassgränserna. Skolan möjliggör för svenskar från mindre bemedlade hem att tillägna sig kunskap och förverkliga sina drömmar. Framgången i skolan gör även att arbetslösheten är låg och att företagandet blomstrar. År 2028 råder en arkitektonisk renässans. Klassisk arkitektur reses och modern arkitektur rivs, inte tvärtom som idag. År 2028 är det en självklarhet för unga svenskar att man hjälper till att försvara Sverige. Värn och civilplikt tillhör regeln och såväl försvarsvilja som försvarets folkliga förankring är hög. Sverige ingår i en försvarsallians med de andra nordiska länderna. Sverige är ett självständigt land. Vi har starka och djupgående samarbeten med andra länder. Samarbeten som vi själva ingått och som vi vårdar och som vi kan reformera eller lämna om vi så önskar. I Sverige bestämmer endast det svenska folket. År 2028 finns det inte längre några vårdköer. Tandvård räknas precis som övrig vård. Pensionärer eller barnfamiljer som annars har svårt att få ekonomin att gå ihop kan utan problem gå till tandläkaren. Tandvård är inte längre en klassfråga. Sjukvården är tillgänglig oavsett om du bor i en storstad eller på landsbygden. Svenskarna kan leva på sina löner utan att se hälften försvinna i skatt. Skattesystemet har blivit enklare och mer överskådligt. Myndigheterna fungerar bra. Vi får valuta för pengarna. Högkompetenta personer söker sig till myndigheterna. Det slösas inte med skattepengar. Sverige är lika tryggt som vi föreställer oss Bullerbyn. Civilsamhället är starkt. Kärnfamiljen är samhällets fundament. Landsbygden är livskraftig. Gemenskapen över generationerna är stark. Vi tar hand om varandra när vi är sjuka eller behöver omsorg. Vi lever i en nästa kärlek till våra medmänniskor. Även de vi inte känner personligen, men som vi kan identifieras med. Vi vill göra gott för varandra. Vi litar på varandra. Och vi har gått tillbaka till det gamla Sverige, där vi inte ens behövde låsa våra ytterdörrar när vi gick hemifrån. Det här, det är min vision för ett svenskt, tryggt och framgångsrikt Sverige. Men en vision behöver en plan för att vara värdefull. I min plan för att uppnå visionen vill jag bland annat göra följande. Rensa upp i det politiska träsket. Riksdagen måste krympa med 200 ledamöter. Personval måste införas så att alla riksdagens företrädare är folkvalda. Bidragen till partierna ska minska så att de blir mer beroende av sina medlemmar. Politikers vidlyftiga förmåner tas bort. Riksdagens pensionssystem slopas i sin helhet. Ett regelverk måste införas för att stävja lobbyismen. Politiker ska inte kunna bli lobbyister första dagen de lämnar sitt förtroendeuppdrag. Lobbyister ska redovisa vem deras verkliga uppdragsgivare är. Inkompetenta myndighetschefer måste sparkas. Utnämningspolitiken baseras på kompetens, inte på partibok. Meningslösa myndigheter ska läggas ner. Tjänstemannaansvaret återinförs. Det svenska utvecklingsbiståndet måste läggas ner i sin helhet och istället komma det svenska folket till godo. Ett land är inte rikare än sin fattigaste medborgare och det är dags att vi ser om vårt eget hus nu. Vi följer Storbritanniens fotspår och lämnar EU. Så tar vi tillbaka vår självständighet. SVT och Sveriges Radio avvecklas. Samtliga public service-anställda idag får sparken. En ny, mycket mer slimmad public service byggs upp som ägnar sig åt samhällsviktig information som de privata kanalerna inte tillhandahåller. Till den nya public service-kanalen rekryteras de som värdesätter journalistiska dygder och inte de som ser journalistiken som ett vänsteraktivistiskt verktyg. Landstingen läggs ner och sjukvården förstatligas. Läkarsekreterare och vårdbiträden anställs för att avlasta läkare och sjuksköterskor.
Skolan vidtar en rad åtgärder för att komma tillbaka till den skola som fungerade i Sverige. Studentexamen återinförs. Betyg från årskurs 1 och betyg ordning och uppförande återinförs. Kunskapskraven görs tydliga. Katederundervisning är det normala. Platt inkomstskatt införs med ett väl tilltaget grundavdrag så att alla svenskar kan leva på sin lön. Skattesystemet görs mer enhetligt och enkelt. Tusentals byråkrater kan därför sparkas och ägna sig åt något mer produktivt. De dyra ränteavdragen fasas ut för att uppmuntra sparande istället för lån. Den som får socialbidrag ska vara beredd att arbeta, annars ryker bidraget. En nationell strategi för arkitektonisk återuppbyggnad införs. Vi börjar återuppbygga arkitektoniska klenoder som rivits under applåder av politiker och byggjättar. Sverige inför ett nationellt självförsörjningsmål för baslivsmedel. Bensinskatten sänks för de som bor på landsbygden. I offentlig upphandling ska krav införas om att köpa in närproducerade livsmedel. Kriminaliteten ska stävjas genom att straffen höjs. 2/3 frigivning och mängdrabatt tas bort. Brottsoffer kan känna upprättelse genom att brottslingar får det straff de förtjänar. Det liberala åklagarväsendets makt över utvisningar bryts genom att alla kriminella utlänningar utvisas per automatik. Poliser tillåts vara just poliser. Polisen ska jaga riktiga brottslingar, inte svenskar som nyttjar sin yttrandefrihet. Lagen om hets mot folkgrupp ska därför avskaffas. Den är illegitim eftersom den sätter svenskar i fängelse som nyttjat sin yttrandefrihet och eftersom den skrämmer andra svenskar till tystnad. Och här kommer också vår profilfråga, som jag menar är helt avgörande för att allt annat ska kunna fungera. Återvandring. Sverige lämnar både asylsystemet och kvotflyktingsystemet. Vi inleder därefter arbetet med att skicka hem de som missbrukat vår gästfrihet. Det handlar om de som kommit hit illegalt, de som ljugit sig till uppehållstillstånd eller medborgarskap, de som begått brott och de som utnyttjat våra välfärdssystem utan att göra rätt för sig. Återvandringen kommer att frigöra enorma resurser som istället kommer det svenska folket till godo. Den 9 september har du ett val. Det är inte sista chansen att rädda Sverige. Det är den första. Resan börjar nu. Och jag har ett löfte till dig. Jag lovar att bli den spjutspets som Sverigedemokraterna saknar. Det de inte orkar eller vill göra av rädsla för att stöta sig med etablissemanget, det tänker jag göra. Jag lovar att jaga politikerna varje dag. Jag lovar att ställa dem till svars för vad de har gjort med Sverige. Och jag lovar att i varje givet läge företräda det svenska folkets intressen. Tack för att du har lyssnat.